Tjenare och hjärtligt välkommen som bara tillbaka till dagens avsnitt. Kolla vilken fin liten stolthet jag har här i mitt då. Mopedmekarna 2 är här idag. Ja, han höll på att hjälpa mig med den där hemska svingen. Eller, ja, svingen. Svingolinen. Ja, och så Svinge. Ja, och så Svinge. Ja, han heter faktiskt Sven-Inge så att då kallar vi för Svingen. Så fan. Nu får vi ella på här. Den sitter något så in i helvete. Han kör kratta och jag står och håller. Ja. Det blir ju kanon. Får vi se vad som händer där så då. Vi har kommit i alla fall 2 millimeter på den här inga svänge axel här. Så. Det går lite tungt men det får det gå. Lite tungt. Fan, det är det värsta jag varit med om. Det är tur att skiten snurrar på här. Bord viker ju sen. Ja, hela tiden. Men till slut då kommer den ge vika. Bord ja. Ja, eller axel. Bord. Satan eller? Nu då? Vi börjar gå lite. Ja. Nej det gör jag inte. Jo, det Det gör var jag. bara jag som tog i sig. Ja, ja. Jag vet inte hur vi ska göra, om vi ska gå per meter på den här axeln eller hur det blir. Det är tur att det inte är fingäng. Ja jo men. Då hade det gått lite långsammare med att han går ut. Och så gick det tomt. Jaha. Det var ju på sig på andra sidan i alla fall, ser jag i alla fall. Ja, tjena. Det känns som att jag sträcker då. Det går tungt i alla fall. Ja, det känns Så att, alltså som att jag sträcker en ämnet 40-bult. Jag kan säga att vi gör typ nya gänger till en M35-bult. Ja. Det går lite tungt alltså. Ja. Du ser. Nu vet du vilket helvete jag har. Ha? Ja, fy fan. Ursäkta om jag svär, jag är lite el. Ja, men det här är välbehövligt. Det här är välbehövligt. Ja, den här är fan välbehövligt. Nu, vi ska kolla hur långt vi har kommit. Ja. Kommer. Du, vi har kommit typ 5 millimeter eller något. Testa med mutterknacken lite där nu. Tror du inte det går? Alltså zooma in. Ja. Alltså den är hemsk. Den är hemsk. Ska du ta i lite? Ja, jo. Du, jag hade jättegärna tagit i när jag sket, men det här är... Oh. Ja, just det. Men du, han rör sig här. Ja, det. När han inte gör det, då vet vi att han snart går åt. Ja. Ja, Det du. här är ju hemskt alltså. Den är hemsk. Akta nu för drevet där bara. Drevan. Jag har typ värmt upp den här bulten nu med att... Och det roliga är att om du sa att den kedja... Får han på sig på andra sidan eller? Ja, jag tror det. Kolla, nu har han kommit ut 2 centimeter. Nej, jag skojar. 2 centimeter. Ja. Är du jävla... Han gick från stigning på finjäng. Han gick från fingäng till tum. Ja, typ. Alltså, Hemskt alltså. ja, den här är inget kul. Är det det? Jag sa bara... Den är inget kul den här. Så... Ja, det är helt otroligt alltså. Det här är ju del muskel. Måste det bli det här avsnittet. Du ser, han kommer. Jo, men... Den ska skruva. Du, när jag monterar den där sen, han ska gå så jäkla lätt så du kan sputta dit den. Nej, jag ska lägga bredvid så ska ramla i. Ja.
Lägga bredvid. Ja, Och så bara titta på det. Han ramlar i själv liksom. Ja, ta in nu då. Det här är bra för både förhållanden och... Det var någon som körde väldigt fort utanför. Inte jag. Inte jag heller. Kunde det ha varit Ted? Ja, det kan vara Ted. Nu börjar han försvinna. Ska vi byta plats eller? Nej. Det är lugnt. Ja. Det är bäst. Jag är lite småvanig med den här. Ja, men du har ju... Jag har varit med om en gång att man får borra ur den här. Borra eller? Ja, och då kan jag säga att det behöver väldigt långt borra. Ja, du får svära. Det är Ja, vem får det? free country nu. Yeah. Nu börjar han gå lite lättare. Ja. Eller fick du en reseväxel på... Nej, jag vet inte. Kanske vi kan köra med mutterknacken snart. Ja, Han har bara gått förbi någon form av fas. ja jag tror det. Och så går det tomt sen igen. Det gjorde det för mig också. Men oftast går det lätt jämt. Man har bara varit med om att det går tomt en gång. Men det blir det uppkört och är det uppkört. Ja, precis. Så illa kan det vara. Ja. Men gud eller? Men du ser vad som händer på andra sidan, va? Ja. Han ser på sig som en gammal. Han går isär där. Hur hårt ska han dra ner sen då? Inte Lika hårt och lika många gånger. lika hårt som nu ungefär. Ja, och lika många gånger. Jag vet inte vad man ska kalla det i newtonmeter. Men... Nej, jag tror... Jag tror det är jämna i bött. Ja. Lika bra. Ja, men vi har ju räknat typ. Vi kan ju räkna hur många vi har gjort. Det har vi ju på film. Ja, det har vi ju för sig. Så då kan vi skriva det i bruksanvisningar sen. Dra åt 74 358 gånger. Med 1 meter rör. Och när de kommer dit så drar lite till. Och så ringer en vän. Ja. Nej, gud eller? Helt samtidigt. Men nu är han försvunnit. Nej. Några millimeter kvar i ämnen här. Så nu byter vi då. Ja, nu byter vi. Så, nu är det andra. Det värmer lite. Konstigt. Det blir lite varmt i det. Redo? Alltså den var hemskt den här. Nu är vi tillbaka igen 2 timmar senare. Men... Alltså han går lika tomt varje gång. Eller gick han trögare nu? Nej. Det har ju kommit ut. Det har ju kommit ut rätt långt. Ja, jag vet. Men då vet du att det är gänger där i sig. Ja, men jag vet ju hur hårt jag ska dra den i alla fall. Det vet vi ju. Men det är det som är så smart med de här. Det är att de har den där lösa lagringen. Det är väldigt smart, men när det väl sätter sig så sätter det sig. Det är tydligt där då. Då behöver man inte tänka på att svingen glappar. Nej, det släpper. Alltså den här bulten måste ha varit tillverkad av någonting. Ja. Det är nog säkert han, vet du han? Handsmidde. Han som härskade på 40-talet. Han sa stål. Sten. Men nu måste det gå med Ja men jag ska testa med den då. Oj, det gör helvete. du inte det kan jag säga. Nej, det gjorde jag. Jag så också skruva isär 2 sådana här. Ja, ställ dem på led här då. Men gud! Fast det var ju sån tur som mina axlar är ju redan nu. Ja, det är inte min. Jösses! Kolla! Den försvinner. Alltså det blir ju hela... Alltså hylsan vrider sig. Ja, nej, Kraftantag. Hans kraftantaget vrider sig innan hylsan börjar ta liksom. Du sätter det.
Det är tur att det är gjort utav Bacco. Den där axeln borde ju vara gjord till något i alla fall. Det är ett under att det inte Men han kan ju inte vara... ändå lite. Det är rätt varmt här nu. Skit i. Jag får fan brinna innan det ska vara så. Det är där, ja det är där gängen. När han väl har kommit igenom det till dit, då släpper det sånt. Det ska det göra. Det ska. Åh gud. Ja. Jag är på lite lube. Ja. Sen hade du det i kyrkor. Ja, jag vet. Det sitter en låsring bak där som man kan ta det. Men då får man ju ta tag i den där sen. För du kommer ju inte åt den inifrån. Jag har ett problem till. Fastdrev. Ja, det är hälften nu. Inte på bulten, ja. Tror du en grov eller? Nej, grov för det var en swingbult alltså. Åh, ja men. Ska vi byta igen? Blir lite, kanske lite monoton film. I för fan. Nu känner jag att de här hylsa börjar bli varm. Han är lite ljummen. Ja, Kallas friktion. det är de ändå. Så jag testar med mutterknack eller? Ja, gör det. Vi gör ett test då med mutterknappen. Alltså, Det borde ju köpa snart. Den har ju kommit långt över hälften här i alla fall. För det är ju inte mycket kvar där. Inte skit du vet. inte ett jota. Och hur många tar den? Jag tar ganska mycket. Ja. Inte nu tydligen. Då har vi gjort det testet då. Ja. Den pallar inte Gick jag till heller. Det hela var nästan som att lössa blåfjärilar på Forsas skeva. Oj. Och de satt lite. Det var fingängat också. Nu är den på långt kvar. Han måste ju släppa någon gång. Jag tycker det. Han går ju inte så tungt som man gör i början, men... För du vet, det är bara slutgängen där, eller vad man ska säga. Nu gick det lite också. Ja, nu kan jag flytta in den lite. Det kan inte vara nu kvar. Jag tycker det. Typ 40 minuter lossa en bult. Nu då? Nu borde han metall. Nej, jag tror inte det. Så länge han inte går att rubba på kraften Han då. måste ju vara in där nu. Alltså Det gud. känns som han är ur det där inne. Ja. Testa nu då. Åh gud. Jag har tagit lite nu. Jag kör vidare. Ja, tar vi vänsternäven istället. Ja, ta. Nej, lugnt. Nu. Börjar han gå lättare nu? Jag säger så här då. Lättare med litet e. Jag måste fan testa mycket. Alltså det var det värsta bulten jag var med om.
Ja, och jag kände det. Men du, kan vi inte hämta ett spärrantag istället? Jaha, nej vi tar det. Ja, då ska... Du går jättebra. Ja, jag säger det. Han är på gång. Ja. Det gick han tomt igen. Åh. Ja, det är. Hur gör han det för det? Nu går han till det. Så ser jag sedan då. Nu jävla visslan. Han kvittrar. Det är blåbes i Blåben jävla. århundrade blåbes. Man får säga till katter då. Ja, typ. Hämta katter. Så. Jesus. Lössa aldrig en sving på en syndapp, säger jag bara. Vad har det att göra? Glapparna inte så tant inte ser. Nej. Åh, det hör du. Nu hör du att det... Eller? Ja, men det är riktigt... Han hörde det riktigt mosa i. Men han måste ju vara igenom där nu eller? Han måste ju vara igenom där. Han ska ju vara igenom svinghusen där i änden. Det går inte. Det går tungt så att säga. Men... Det är nu vi ska tröttna och kakaon. Ja, det är när vi är snart ute. Ja. Helt makalöst alltså. Så. Han borde ju komma nu eller? Eller kommer han någonting nu överhuvudtaget eller? Nu går det jättelätt. Nu testar vi. Skita med. Jag ska gå. Åh, det är nära. Fortsätt. Ja, nu. Du slår med någonting därifrån. Trä. Ja, bland. Hitta! Åh, gud. Ja. Går inte den igenom mer? Kör med den då. Snurra. Har du något längre eller? Ja. Oh my god. Feeling hot. Jag hade... Har du någon rundskål? Ja, den mitt i skroven men... Hitta. Oj, vad lätt det gick. Jag kan nästan använda igen. Den också. Åh. Så här. Nu har jag rört i vägen där. Jaha. Ja men åh.
Vad ska vi pilla in det? Vet inte. Det var ju... Vänta lite. Här ser du nu. Då är det som säger man kan justera dem. Men vad du bara... Så. Jo. Kolla. Det gänger ju den änden. Men de här ska kunna gå och justera. Så man kan justera dem fram och tillbaka. De här. Där ser du att de är nästan loss. Ser du det? Ja. Då kan man justera svingen och det är ju beroende på hur hjulet ska sitta så här. Ja, just det. Så anledningen till att jag vill ha bort den här, det var ju bara för att jag ville svetsa det här. Och för ditt nya bussningar. för ditt nya bussningar. Och så ser vi här nu, den är ju grön i ena handen. Den är ju... Ja, den är ju nästan konisk. Det är det som är lite fränt. Nu har du ju den här att ta bort. Va? Den här. Ja, den ja. Den har jag för mig att det sitter med en låsring där inne så kan man bara plop. Jag trodde att jag var tvungen att dra åt den stenhårt. Ja, men det kan Eller skulle jag tagit mutterspräckan och så spräckt den muttern där. Eller så sätter man en distans här emellan. Ja, just det. Och så drar du åt den. Och, där. Ja. Och så lossar du den. Ja, jag försökte ju lossa den först, men det gick ju inte. Men den måste du lossa först. För den här är en enhet och den är ju själva hjulaxeln. Det är bara för att man ska låta kedjan vara på. Ja, just det. Helvete, jag blir dyngesur i banan. När man tar av hjulet när man får punktering. Ja. Sitt. Ja, så vi försöker få den nu. Ja. Men vad? Ja, har du någon distans däremellan så kan vi sätta den emellan. Men jag har inget rör. Men jag tänkte... Ja, men du har ju långhylsor där. Ja. Men funkar det med så... Funkar det så många hylsor då? Jag får ta vanliga hylsor. Ja. Jag satt upp den i skruvstycket då. Ja. Nu ska vi se. Gör så då och så skruvar du den då. Men så om vi gör så. Ta den axeln och så får du sätta emellan här nu. Så du får, då måste du ju ha så du får i axeln där. Nej. Så har jag gjort nu. Du. Har inte de i där? Nej. Jag har gjort så. Den gick i. Den gick i. Ja. Den gick i. Bara, så du, Räcker de tre? bara så du inte knäcker något inuti där. Hur långt kommer du då? Vänta lite. Ja, den går. Den går fint. Eller så gör vi. Nu gör jag så. Har du inte där? Var han i där eller? Nej. Det blev lite kortare. Ja, så kan vi göra. Där, så. Var det han? Nej, det var inte. Ja, det är på den då. Ja, men där. Stick i den. Han går axel i den då. Ja, så. Där då. Ja. Drar du åt den då. Ta ju mutterknappen då, lite försiktigt bara. Sen testar vi och värmer lite då. 17. Vad sa du? Måste ha en som är lite bredare då. Hylsa. 15, 17. Var det bredare hylsa? Den då? Var det bulten? Det har vi inte gjort så. Vi har ju in här då. Vad är det fel? Där. Nu då. Det är ju inget då. Drar du åt den lite försiktigt då bara. Inte knäcker den. Ja, nu testar du lite. Över hylsa. Det
ska bli lossare. Jag kan känna på under där när du tar mutterknacken. Men jag hade 21 så jag. För de här då snurrar bara med liksom. Vart hade jag 21? Han sitter som en enhet. Tog det anden. 23. 21. Nej. Inte 20 liter. Ja, slapp nu. Nej, då lossar han där. Varför gör han så för? Dra upp han igen då. Då svetsar han vad som annars. Svetsa först. Den. Men den måste ju hade du en Nyckel? ja. Ja. Och sen så värmer det då. Är det verkligen? Håller du i? Ja. Nej, han snurrar bara. Tror du det? Eller hålla emot den då. Värma. För det är lagret, det finns Jag tänkte att dra åt den igen då. Ja. Men det är så man är lite rädd då. Lite ölja. Bensindunk. Nej, det finns ju inte. Det är ju synd att inte den hade varit vänstergängad istället. För då hade du kunnat motahålla den. Det är att han inte är det. Jag frågade till mig. Kommer inte ihåg det. Jag kommer inte ihåg det om den är vänstergängad eller om den är... Nej, den är nog vanlig. Vi kan prova. Smoke on the motor. Och kolla vad det gick in i studion där. Det hände något där. Ja, vänta inte. Där hände det något. Jag tror inte det. Ja, det är bra. Det är varmt upp. Ta igen den där. Kasta in. Vilken då? Ja, men jag tänker på... Men jag vill se så att den rör sig. Vänta lite. Var har du... Kraftantaget. Vad var det här? Men jag hade 21. Här är 21. Ja, nej, men det är nog 21 va? Vi talar samma gamla beprövade. Ja, men kolla på nu om den har tagit någon gäng. Kolla. Nej. Får dra åt den där och... Ännu mer. Det är precis som att han lossar liksom. Han måste... Kom det ett gummi också. Konstigt. Nu drar du åt den. Ja. Känn och... Kan du hålla där? Där händer inget nu. Nej, du drar ju åt. Ja. Åh, förlåt. Sätt den där då. Men du drar ju åt den, då Ja, stannar den. Ja, det är konstigt. Han rör sig ju inte där. Vad är det här? Men jag tar mutterspäckan annars. Det händer något. Vad händer där nu? Men kolla på den. Vänta. Nej.
Det är någonting som man kan förstå varför den gör så. Vi tar muttersbräckan. Ja, det är fin gäng på den där. Var tar vi den då? Eller så tar vi vinkliten bara och skär precis förbi. Inte så noga. Ja, går den att spräcka den då? För den är ju... Ta skiftnyckel. Går den inte med? Våld så går det lite till. Nej då. Kommer. Där ja. Där sprack han. Enklast. Nu ska ju lossa liksom. Kan du ta den från andra? Om jag vrider över så tar du från andra. Lite. Ja, där kommer han va? Något som händer. Det är... Jag fattar inte hur det kan ha blivit så här. Det är precis som att han fastnat eller? Den mutter finns att köpa ny. Ja, därför jag tänkte det är bättre att vara rädd då. Så ja. Och den är fingäng där, ser du det? Så. Ja, klart. Det var ju inte så svårt. Nej. Jag förstår att ta i på skiten för. Urka. Nu så. Och då har du i alla fall axel kvar här, för den kan du... Ja, den är vi rädd. Det här är bättre axel än de man köper, kan jag säga. Nu tar vi ut hylsorna. Och sen är det bara att knacka till. Så har du någon gummi. Ja, den har vridit sig i där då. Ja, det är så att här, den där är fyrkantig den axel. Så då ser han låsa i där, vet. Så Ja. ser han ju gå, och nu har han bara snurrat med, vet. Ja, då får vi. Så här får du ju rätta till. Ja. Vet inte. Här, du ser det här. Och så den var, det är två kanter. De som ligger liksom så sen. Ja, så att han glider med. Det är ju när man spänner kedjan sen också. Ja. Så är det en kanter där, ser du. Ja. Så ligger en bricka där. Nu har vi fått en eller Det vad? här lagret är Skrot. Kaputski. Kaputski. Köpa ny ski. Men är det samma? Hur får jag den då? Den här. Den knackar du ut där. Så bra. Har du någon... Ja, men jag har ett vi kan ha en träbit emellan. Jag brukar göra så här. Men lägger ni på skruvstycket? Jag vill inte slå på... Men där alltså. Ja, men den går ut där. Jag vill ha en träkloss. Men gud. Så. Nu så den vresna. Den sparar du, för den här, då slipper man, för de här grejerna finns att köpa nya, men då måste man inte ha det så här. Åh, den sitter den brickan, det är bara för den stukad den lite. Då slipar du till den bara så kan du använda den också sen. Blästra den. Man blästrar inte på ytan till lagret bara. Alltså där han kliver i lagret. Men gud eller? Ja, det är bara för grund av att han är stukad där. Nu så. Så kommer den där. Knacka till en gång till. Den är det sådär. Då är det gänger i där också. Inuti där. Ja. Det är där den går i, du vet. Den här axeln. Ja. Går ju den i det. Och det är då man drar åt först där i den änden till drevet. Och sen så kommer man ju med den med hjulet sen och så drar man åt den med hjulet. Good. Och jag sätter någon papp.
Här sitter det någon dammtätning. En packbox eller? Ja, det är dammtätning. Och så knackar du lagret ut så. Ja. Så har det ändå. Ja, jag sa det om det. Och de här kan du, om de är bra så ska du vara väldigt försiktig om dem. För de nytillverkade nu så Är de hur mycket? väldigt konstig gummi. Jag vet inte. Här har du den. Det är den jag menar. Den sitter ju... Du ser den kanten här. Ja, Den ska sitta i där sen. just det. För den som styra För lager. den styrar in där. Så det här kan du bevara. Ja. Lite försiktigt och blästra. Blästra helst inte det då. Nej, Alltså, I see. där har du det. Men det blir till att plocka rent där så. Ja, nu vill jag ha ett annat don för att slå det. Don har vi. Där ser du. Det är samma tätning som det är i... Ja, vev. På vevaxel. På B18, filttätning. Filttätning så det är. Och så den är knapp. Men det är en stålring där som... Ja, den står. Det är bara att ta bort. Bara ta bort. Ja. Du ser, den fungerar precis likadant. Jajamän. Och sen lagret ut så. Ja, knackar ut den så. Jag ska, eller så pressar jag ut. Det är lättare att pressa ut. Ja. Görligt det var det då. Så, nu åker vi. Nu åker vi. Det är ett mycket göra här i. Nu åker vi. Nu åker vi. Men vi kan ta. Ja, så. Ja, jag får säga till det. Vill inte jag träffa katten? Nej. Jag pressar ur det. Så. Vad skönt. Nice. Det kan man ju faktiskt göra i skruvstycket. Kan man ju faktiskt göra. Eller hur? Jag kan ju pressa ut det här. Ja, det tar en större... Mm. Det är bara en hylsa emellan där. Mm. Det är bara som inte... Det var försiktigt. Där kom den. Vänta lite. Nu tar den emot här. Men du borde kunna gå och slå den. Då. Så. Ja. Han har ju flyttat den lite i alla fall. Ja, nu är jag ju som ny igen. Jag är som ny. Ja, nu har jag ju fått lite ny. Den här är också olika. Kedjespännarna. Det var synd att inte den... Ja, så ja. Ja, men gör så då. Sätt i en annan förlängare nu. Dra till. Bjuten! There you go. Det var bra gjort. Here is the läger. Ja, Oj. då tar du bort. Det här är M7. M7 där. Ja, det är M7. Ja, så då får du vara väldigt försiktig med också. Sen är man så att köpa ett nytt drev. Nej, det är bara blästra. Bästa ju det var inte. Det är väl inget fel på. Nej, drevet är inget. Nej, det är inget fel på det. Men jag lossar dem och så blästrar jag alltihop. Alltihop. Ja. Ta bort det rubber mallet. Rubber. Hur många hade du? Det kan man kolla, för det kan man känna i 3. bakbordet, hur de är. 4. Hur mycket det glappar. Du sa 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 blir det. Ja, 6. Vad är det så här? Ja, 4 där. Jag tyckte jag såg en på golvet här förut. Det är bättre att behålla sådana grejer som en böcker. Jag tyckte jag såg en här förut. Alltså, nu är det... Det låg inga på bord där eller? Hä?
Ja, men bakbeläggen är helt slut. Jag ser ingen. Men jag tyckte jag såg en. Där har du blaster också. Den är ju grövre på ena sidan. Och den andra sidan ser ju annorlunda ut. Nu ska vi se. Men jag såg ett gummi på golvet. Ja. Så det ja. Nu fick jag bort den här jäkla svingen. Nu var det klart. Nu så. Ordning Ordning och reda. Nu är det bara att fortsätta här då. Vi ska skriva upp en liten inköpslista också. Så vi gör. Men det här är inget fel. Nej, den är ingen fel på så den låter jag vara. Va? Ja. Gör det i alla fall? Jag står ju klen. Ja. Ja, nej men vi rundar alla jag och min bror. Han gick ut precis och vröda till på sin pojk. Ja, vad skönt. Den fick vi bort svingen i alla fall. Och det var ett jäkla jobb. De sitter lite de där kan jag säga. Ja. Typ 20 minuter och bara lossa en bult. Den var jättehård. Ja. Tack för att ni tittade på dagens avsnitt i alla fall. Så hörs och syns vi på nästa. Nu har jag lite att blästa och lite att mokla med. Ha det gött, säger vi. Hej med sig!